تقدر ومتى بود انهي الفيديو ما نصير بوقتين سيك اندرس يوم مفتن تيتا نو جراند هير باي ده هير اوصا بروبا يوتيوب كيدز وارفني فيسا ده ادي نو كونست ادني في شكر ما قلر قلر alla fall, det kan komma jordbävning i Kalifornien när som helst. Vi ska kolla här. Titta här nu. 9.6 Richter scale Reagan, California. Sänka lite volym. Var var det någonstans? Det var från början. Där. Ni ser bokningssäck. Den är lägre ner. Och sen den är connectad där uppe. Vi kan kolla här. Nu också connectad. Lägre ner. Lägre ner. Ni såg. Väldigt, väldigt mäktigt. Och vi kan kolla här. På. Den här videon. Vi ser att. Ni ser. Hur den är connectad med blå rep. Och kedja såklart. Väldigt, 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 väldigt mäktigt måste jag säga. Otroligt. Kolla. Sen den connectar där uppe. Hundra procent övernaturligt. Jag vet hur USA, de har jobbat sen jag var barn liten, du vet, med grejer och försöka skämma ut och sådär och du vet, försöka få mig löjlig och sådär. Bara för att de inte gillar Ryssland, du vet. Jag vet man ni har hållit på med CIA och hållit på med de grejer tidigare, ha? Ni attackerar mig när jag var litet barn, ha? Jesus Kristus, litet barn. Snacka om fegheter, superstora idioter alltså. Men du vet, vad som helst kan hända också. Kan komma en komet asteroid i New York, när som helst också så. Ni har hållit på hela tiden mitt liv fram till nu. Och dumma er med grejer, du vet. Bara för att ni är sjuka i huvudet såklart. Jag är faktiskt äcklad utav en del personer i USA. De borde faktiskt inte få vara ute på fri gata så.